En annan komponent av begreppet mod är beslutsamt handlande. Vi ska läsa vad Emanuel Lasker sa om mod. Och det kan man faktiskt göra i den här boken, i förordet, ett förord som förmodligen är skrivet av Alexander Hildebrand. Grundprincipen i en mästares spel är ett beslutsamt handlande. I fast tro på slutgiltig framgång, han måste kunna våga. Den som orädd förfäktar sina åsikter och genomför dem i livet kan givetvis förlora. Men den som inte har mod att genomtrumfa sin åskådning saknar en kämpes egenskaper. Det är ju välkänt att för Lasker var ju schacken kamp. Men i kampmomentet så ingår ju också förstås att man har mod. Så om vi då delvis definierar mod, att man har beslutsamt handlande när man spelar schack, så har vi kommit en god bit på väg att definiera vad mod innebär hos en schackspelare. Jag tänkte belysa detta med ett parti mellan Karp och Korsnoj, det berömda 32:a matchpartiet som spelades i 1978 års VM-match. Läget var ju då att ställningen var 5-5. Karpo hade ju ledat matchen med 5-2, men sedan hade han sensationellt nog bara tagit en halv poäng partierna 28 till och med 31, alltså en halv poäng på fyra partier. Detta innebar ju att Korsnoj hade ett stort psykologiskt övertag, men i det 32:a partiet hade han svart. Och då uppkom ju också en psykologisk dimension här när det gäller spelöppningsförberedelsen. Hur ska han spela som svart? Ska han försöka vinna direkt eller ska han ha tålamod och satsa på att vinna i sitt nästa vita parti och istället nöja sig med remi? Vi ska titta då på det här partiet och en bok som jag kan rekommendera för övrigt som handlar om Karpov och som är relativt ny. Det är den här boken av Tibor Karolaj, The Making of a Champion, 1961-1985. Och det här är den första delen. Det finns en andra del också. Och den här är utgiven på Quality Chess. Den boken kan jag rekommendera för er som vill fördjupa er mer i Karpov. Karpov hade vit och spelade E4. Och i tidigare partier har ju Korsnoj spelat E6 och fått remi ganska enkelt. Men i det här partiet valde han D6. Och man kan ju förstå hur han tänker. Han vill ju naturligtvis försöka utnyttja sitt psykologiska övertag innan Karpov hinner så att säga lugna ner sig och ladda upp. Och om Korsnoj lyckas med den här taktiken kan man ju säga att han är modig som vågar spela den här öppningen mot en så skicklig positionsspelare som Karpov. Men om man inte lyckas med den här idén, då skulle man kunna säga att det här var dumdristigt. Dumdristigt. Smartare och kanske även modigare kanske hade varit att visa tålamod och gå in i Frans parti. Han hade ju stora framgångar i den här varianten som svart. Han fick remi utan problem. Så varför fortsatte han inte med det här konceptet? Och sen kunde han ha spelat lite tuffare i sitt nästa vita parti. Nu får vi aldrig veta hur VM-matchen hade gått om Korsnoj hade lagt upp taktiken på det sättet. Så det Korsnoj är ute efter det är att han vill spela en komplicerad öppning. Och det var också det som stormästaren Oscar Pano sa. Han var alltså en av Korsnojs sekundanter. Och han kommer ihåg från förberedelsen för det här partiet att man var inne på att man skulle spela ett komplicerat parti som svart. Det här är jugoslaviskt parti. En öppning som också var ganska populär i Sverige under den här tiden.
Vit spelar klassisk utveckling. Han utvecklar pjäserna på sunda rutor. Och i det här läget har ju Korsnoy vid tidigare tillfällen mot Karpov spelat springare C6. Det var i intersonturnén i Leningrad 1973. Han hade inga problem med det partiet. Han har också spelat löpare G4 i tidigare VM-partier. Men nu spelar han för första gången det här draget. Och det har han definitivt fått kritik för. Här skulle jag också vilja föreslå att ni trycker på pausknappen och funderar lite hur ni skulle behandla den här spelöppningsställningen. Det kan vara bra att känna till att de här partierna, 28 till och med 31 partiet, hade Karpo sensationellt nog fått problem i slutspelet. Och det är ju välkänt att Karpo normalt sett är en väldigt stark spelare i slutspelet, medan Korsnoy excellerar mer i komplicerade ställningar. Så det Korsnoy och hans team trodde var att Karpo skulle spela tre gånger C5. En sån här variant hade varit ganska naturlig. Karpo borde ju normalt sett tjäna på att byta dam mot Korsnoy. Gå in i mera positionella farvatten. Den här varianten ansågs dessutom vara lite fördelaktig på den här tiden. Men de hade faktiskt hittat en förstärkning. Nämligen springare C6. Och så här spelade också Steen, som också hörde till en av Korsnoys sekundanter mot Ulf Andersson i ett parti. München 1979. Med den här fortsättningen. Och svart hade inga problem. Och det sägs att Korsnoy blev nästan lite upprörd när det gick enligt planerna. Han hade alltså räknat med det gånger C5. Så han gjorde egentligen en ganska smart förberedelse. Därför att om vi såg på C5 så blir det slutspel igen. Och av någon anledning så kanske Korsnoy skulle tjäna på det under just de här förutsättningarna. Eftersom Korsnoy hade fått problem i sina senaste slutspel. Och om Karpo hade spelat det här draget, och det var också det han gjorde, så hade Korsnoy fått komplikationer. Och det var ju det han ville. Men, precis som Kasparov skriver, är det konstigt att Korsnoy inte räknade med D5. För det här är ju faktiskt ett så kallat standarddrag som många stormästare hade valt i det här läget. Det var därför jag ville att ni skulle fundera lite själva. För jag tror faktiskt att många av er hade spelat D5 i det här läget. Har jag inte rätt? Och nu kan man också säga att spelet går över, ja, i ett spel som påminner lite om Benoni faktiskt. Fast bonus ska ju visserligen stå här. Men det är ändå samma typ av spel. Det här har svart satsat på A6, B5 eller E6. Här kom då springaren A6. Det förberedde ju springarmanöver till C7. Och då gjorde Karpo på F4. Och syftet med löpare F4 det är ju att man vill hinna svart från att spela E6 eller E5. För då slår man ju bara på E6 och man får tryck på D6. Svart förbereder långsamt här ett avancemang då med B5. Så A4 är profylax mot det. Och nu försöker Korsnoy långsamt spela på ton B8, A6, B5. Lite långsiktigt. Svarts upplägg bygger ju mycket på att man vill sätta tryck på punkten D5 och därmed förhindra vit från att spela E4 E5. Det är ju vits nyckelframstöt i den här typställningen. Nu gör ju Karpov ett starkt drag. Det normala draget är att man spelar H3 för att man vill behålla löparen på H2 B8-diagonalen. Det är ju den så kallade London-löparen.
Och idén är ju att man helt enkelt hindrar bonden på E7 att flytta till E6 eller E5. Men svart har en plan som bygger på att spela dam D7 och tonal D8 och sen spela E6. Om vit gör H3 så har vit lite svårt att hindra det. Därför försöker Karpov spara in ett tempo med löpare C4. Han garderar alltså bonden på D5. Och då hinner vit ladda upp så här mycket snabbare. Och då spelar det ingen roll att svart laddar upp så här. Och sen spelar E6 till E5 för att vit slår bara på E6 och sen hänger det på D6. Eftersom vit har hunnit få sig ton hit. Och då vill ju Korsenoy utnyttja det här att löparen inte har en reträttväg till H2. Och spelar springare H5. Och då kommer jag på G5. Nu gör dock Korsenoy ett väldigt passivt drag. Och här får man väl säga att hans mod, det vill säga beslutsamhet, verkligen brister. Så ni får gärna fundera den här ställningen, vad ni hade gjort för drag. Så tryck på pausknappen. Det normala draget i en sån här ställning, ett standarddrag, det är att man gör H6. Och om vit då spelar löper H4 kan man spela G5. Och sen om vit gör löper G1 så tar svart löparen. Nu kan man ju spela det här mellandraget då, som hotar springaren på H5. Och sen när springaren flyttar till F4 kan vit dra löparen till G3. Det här hade väl varit mer normalt spel. Det hade också varit mer i linje med springare H5. Och mer beslutsamt. Så här får man säga att Korsenoy inte visa beslutsamhet. Och det är ju väldigt farligt på den här nivån. Kasparov går så långt i sina kommentarer i sin så kallade röda bok om det här partiet att vi där i princip positionellt förlorade det här läget. Sådana här drag har man inte råd att spela. Så även om man får väl säga att Korsenoy i viss mån visade mod med öppningsdraget D6 och även David CFN så tappar han verkligen den kvaliteten nu. Och Korsenoy var ju en spelare som var väldigt inspirerad av Lasker. Så man förstår att även Korsenoy var ju troligtvis väldigt nervös. Både inför och under det här partiet. Så det handlar ju mycket om nerver när det står 5-5 och den spelare som vinner blir världsmästare. Och då kom de här standarddragen. Här kommer också ett läge där jag skulle vilja fråga er, vad skulle ni ha gjort för drag i det här läget? Karpo gjorde inte det bästa draget, så det kan vara intressant att för er att fundera lite. Så tryck på pausknappen. Ja, även här kan man säga att det är Karpos tur att visa brist på beslutsamhet. För han gör det här lite passiva draget. Här hade han faktiskt chansen att förändra strukturen i centrum. Och just sådana här beslut kan vara väldigt svåra att fatta. Det är väldigt lätt att man vill spela på säkerhet och vara lite avvaktande. Men det finns ju naturligtvis inget mod i att göra ett sådant drag. Möjligtvis tålamod, men schack handlar ju väldigt mycket om att göra dragen. Att man har rätt timing, som Fischer sa. Och det här var verkligen rätt timing för E5 eftersom svart har spelat för passivt med springare H5 och springare F6. Så en tänkbar variant som Karpo delvis måste analysera nu ska vi se. Den hade gått så här.
här menar då Kasparov att vi tar klar fördel. Och det här var en ganska lång variant med mycket slagväxlingar. Och det kan ju vara så att, att det på något vis tog emot för Karpov att spela på det här sättet. Troligtvis har man inte sett den här ställningen så tydligt framför sig. Loxo har gjort någon missbedömning. Eller att det fanns andra slagväxlingar som gjorde bilden suddig, så att säga. Naturligtvis en liten chans att komma tillbaka partiet. Så nu kan han temporärt hindra E5. Om E3, eftersom svart förbereder B5 följt av springer B6, så kan det vara bra att ge en reträttväg för läppen på F1. Och då förbereder Korsnoy B5. I det här läget skulle jag också vilja att ni funderar vad ni hade gjort för drag. Så tryck på pausknappen. Det draget som Karpov gör nu, det är ju ett ganska typiskt drag. Det visar naturligtvis inte på något mod, men däremot på teknik. Han spelade läppar H6. Idén är ju då att byta läppen på G7 för att försvaga kungsryggen, men också för att minska kraften i B6-B5. Kanske i förening med B5-B4 för att sätta tryck på bonden B2. Så det ligger i viss intresse att byta bort svarts fjärnkattoläppare. Och de byttes bort. Och löparen ställer sig på F1, för att på D3 eller E2, då skulle den stå i vägen. Och Korsnoy väljer att hindra E5 genom att sätta tryck på bonden D5. Här kan möjligen torn A1 vara ett alternativ, även om det överger centrum. Men Karpov föreslog det här draget. Han vill manövrera springan till kungsryggen. Det är ju välkänt att dam i kombination med en, och här har vi ju två springare, i en ganska farlig angreppskonstellation. Det ser inte ut som att springan står så bra på G3 eftersom bonden står på G6, men det är faktiskt en chimär. Som snart kommer att få se. Eftersom vi då inte blir så om A-linjen, så gör svart det istället. Genom att spela tornet A8. Svart sätter tryck mot centrum samtidigt som man förbereder dam A8. Och nu är ju löparen då på väg till C2. Och så dam A8. Här skulle jag vilja att ni funderar. Det här är ett ganska litet läge partiet. Hur skulle ni spela nu? Så tryck på pausknappen. Om ni hittade Karpovs-dragen, så gjorde ni det riktigt bra. För det här är rätt läge att spela E5. Men jag har en fråga för er som inte såg E5. Och det är, vad gör ni på det här draget? Det här draget spelades inte i partiet, utan det är bara en analys. Så här ska ni också trycka på pausknappen. Vit vinner faktiskt forcerat nu. Och nu ser vi att den här springen på G3, den står inte så dåligt. Den kan schacka på H5.
om svart flyttar kungen, då kommer ju förstås dam H6, fältar springare G5. Och om svart slår, då öppnas det för löparen på D3. Då hotar alltså matt på H7. Och så kommer den andra springaren. Och det är oparerbar matt. Så här ser ni hur farlig den här konstellationen är. Dam och två springare, men även på D3 var ju med. Alla vispjäser står uppladdade för ett kungsangrepp. Det är ett väldigt fint samspel här. Korsnoy spelade D slår E5 och det var ju säkert hans plan. Och vit slår med damen. Och så slår han bort centrumbonden. Men vit får ju den här bonden då i utbyte. Och här är ju bonden på C5 ganska svag och vit har en central dam. Nu är svarts torn hotat och det bästa nu hade ju varit att spela tornet till A5. Och om C4 så kan svart göra det här draget. Vi fortsätter då med dam G5. Men så som Korsnoy spelade, det var lite passivt. Han gjorde alltså torn A7. Det var inte lika bra. Nu får vi lite tid här att aktivera sin andra springare. Och det här kan bli ganska farligt i förening med dam G5. Kontroll över rutan F5. Här har vi lite olika fortsättningar och det skulle vara intressant att fråga vad ni skulle spela i det här läget. Så tryck på pausknappen. Han gjorde faktiskt Karpov ett drag som han tror att inte Korsnoy riktigt räknade med. Det normala draget, det hade ju varit att spela springare E4 och helt enkelt hota den svaga bonden på C5. Att centralisera sig. Och då hade Korsnoy troligtvis spelat springa C7, löparen på flyttan. Och sen springa till E6. Men då hänger bonden helt enkelt på C5. Så där hade varit en bra variant. En variant som Korsnoy troligtvis var väl på. Men istället så spelar Karpov på E2. Så det är väl en liten psykologisk ploj. Han känner väl att han har full kontroll här. Att han redan har vunnit partiet. Och försöker överraska Korsnoy lite. C4 med B4 och nu faller ju bonden på C5. Vi tar alltså vunnit en bonde. Ett lugnt konsolideringsdrag. Vi tar ju underbara torn här som kontrollerar centrum. Kungen går ur röntgenattacken och vit bygger upp sin ställning sakta men säkert. Och nu börjar jag hota saker, bland annat springare slår G6 eftersom det hänger på E6. Och Korsnoy är ju tidslön här också.
partiet är snart slut, men en liten fråga. Vad hade ni gjort i det här läget? Carpo spelade B4. Spelen på C6 är ju överlastad. Kan inte ta på B4 eftersom det hänger på A7. Då kom det här, man märker nästan att det är tidsnöd. Och nu blev partiet avbrutet. Man hade ju alltså avbrott på den här tiden. Men Korsnor gav upp utan spel och Carpo var ny världsmästare. Sedan möttes de i en ny VM-match 1981, men en annan historia. Men det som jag hoppas att det här partiet belyste är lite grann vikten av att vara beslutsam i schack. Och Carpo var den som var mest beslutsam. Och jag tror att om Korsnor hade varit lite smartare och spelat franskt, då hade vi kanske haft en annan världsmästare.